granatiga trädet. Den här ekblad där. Och ni kommer se flera ekar på vägen också. Och den här eken välkomnar oss in i Jordbro naturreservatet. Mm. Och vi kommer snart att se Jordbro gravfältet där. Och vi kan säga att vår... Där är ju alla ekarna. Nej. Att vår utflykt till förfäderna som bodde här tusentals år sedan har börjat. Och här är det öppnandet. Så njut av den här heliga tiden vi kommer spendera nu tillsammans. Varsågod. Tack. Det är väldigt bra svampplatsen här också. Ja så. Ja. Aha. Aha. Mm. Men redan de här stenarna är väldigt... Är väldigt... De hör till gravplatsen. Ja så. Och där uppe, aha, de här klipporna. Man ser att folk har bott där. Och så är det här rum. Aha. Mhm. Det är så härligt att gå i skogen, skogen, skogen. Vi är fria från skoldagen nu. Har ni mulle? Vad är mulle i ditt hemland? Har ni mulle? Vad är mulle? Skogsmulle. Det var otroligt populärt och trevligt när jag var liten grabb. Vad är mulle? Och det brukade vara en kvinna som klädde ut sig så att hon liknade troll. Och så fick lärarinnan och lärare fick och tog barnen, förskolebarnen och de här första och andra årskullarna så där. Första och andra klass och så där, svångar. Blev utfösta i skogen. Och fick ut i skogen som mamma och pappa. Mamma och pappa lämnade då och sen tog den där skogsmulle över som var, och var så lite utspökad. Är du född på 60-talet? 57. Ja, och sen så dramatiserade hon kring skogen. Och kom och titta här unga, åh så här. Och lärde barn om naturen. Ja, men det är jag som är mullen då. Ja, så att det, tror jag inte finns längre. Mm. Där kvittrar fåglarna. Där har vi en lite rufsig en. En, två, tre. Go.